Säg hur många iskristaller som krävs att skapa en hård glaciär. Hur många atomer behövs för en bomb? Säg mig på ett ungefär. Hur många hungriga människor behövs för att skapa en miljonär? Svaret är svårt. Det blåser så hårt. Det blåser och svaret är hårt. Hårt kan man sparka. Hur hårt kan man slå utan att säga förlåt? Hur högt ska den senaste syndafloden nå innan vi bygger en båt? Och hur många barn ska fly för sitt liv innan vi hör deras gråt? Det blåser och svaret är svårt. Hur kan man döda en hungrande man? Säg mig på hur många sätt. Barn ska förnedras och slås innan det får sin rätt. Hur många huvuden kan vända sig bort och säga att det ingen har sett? Jag svarar att det är svårt. Det blåser. The blow.